Så Jakob och vem var Vi med frågar igen? inte vem du såg. Försvara dig! Ja, jag har och inte några, Carl. Men... Nu har jag den här rösten. Jag har inte varit imposter sedan jag var liten, kan jag med för mig. Tycker det är äckligt. Allting. Min son har växt upp samtidigt som jag har varit crewmate, alltså. För fan. För fan. Ja. Well, shit. Var det en self-report? Är det väl well, shit. På låhandel. Till vänster, vad heter det? Vattenrummet. Vattenhjulen, eller? Och där såg jag ju, bara någon sekund, så såg jag ju, medan jag gjorde den här, vad heter det, jävla gastuberna. Mm. Så sprang Habba där på högersidan av min skärm, sen så springer jag ner till vattenrummet, så ligger Björn där. Oj. Försvara dig, Habba. Om du kan. Jag såg Jakob och vem var med? Vi frågar inte vem du såg. Försvara dig! Ja, jag har inte några, Carl. Men... Nu har jag den här rösten. Jag var med i vattenrummet. Danny... Ja. Du stod ju faktiskt där inne tillsammans med Grizzly när jag lämnade er två. Alltså, Emil som ja, alltså jag gör ju uppdrag. Jag sprang från hjulet till nästa hjul. Eller gör försök. Du det? Ja, det är ju någonting som man skulle säga. Så hade jag också sagt om jag var imposter. Ja. Jag vet vad jag hade sagt om jag var jag. Men nu undrar jag vad Habba har att säga i sitt försvar. Så samtidigt som man ska koka makaroner. Ja, men var det du Emil som också var i vattenrummet? Vi pratar inte om någon annan. Vi... Jag var nere och kolla läget. Vi om dig Habbasot. Ja, Habba. Just det. Ja, jag är jävligt skum på Jakob i sådana fall. Men vad kan du säga? Habba, Emil och Skruff. Eller nej, då. Det måste vara Jakob i sådana fall. Du är slut som imposter nu, Habba. Du är slut nu, Habba. Punkt, slut, finito. Jag tycker Habba till gränslandet nu. Skicka honom till klubb Goa. Med det alltså. Dra ut honom. Jag vill gärna att Theo ska vara förhörsledare mycket, många fler gånger. Bara pratar över alla hela tiden med min ställ. Kan någon tända lampan? Jag ser inget. Det var dåliga sådana kväll. Vad heter Guardian Angels vi har? Va? Vem är engineer? Not me. Är det okej om jag pratar? Ja, men jag vill först ha svar på din fråga. Nej, det... Engineer någon? Nu vill Theo veta vem det är som är engineer. Är du rent fiske? Okej, ingen. Jag är inte engineer. Jag klär mig engineer då, Theo. Jag är engineer. Jag skulle hoppa från... Ja, nej, men lyssna här. Jag skulle hoppa från koms när strömmen gick upp till ovanför security. Men den var full. Där var någon uppe i det lilla hålet. I security? Jag såg Skruffs security. Ben också. Ja, Alfa var precis uppe i security, men vi såg ingen hoppa ner. Men alltså, Medi, du kom väl därifrån? Mm. Så här var det. Jag... alltså,
Jag säger då. Jag kommer från admin. Jag är scientist. Jag såg att det var någon som dog. Och så sprang jag genom admin, såg kroppen, gick till admin table, såg att det var 4 eller 5 stycken som var uppe till vänster. Det var någon som var uppe i, medical och en i specimen. Och eftersom det var så många till vänster så tänker jag, ja, den som är i poster, den och den som är i specimen. Så jag springer dit och då möter jag Timpo. Men han kom tillbaka, så att det är nog inte han. Men det är en spännande historia. Ja. Problemet är att vi har tagit bort scientist igen. Anton Magnusson Deluxe. Det lilla pille. Nej, men du, ja, det jag reagerade på var ju att du kom ju därifrån, sprang ner i luftslussen och sen bara vände du på klacken och sprang upp på reporter liksom. Ja, för jag skulle kolla att du försökte fly från ett mord. Jakobs ben låg utanför O2 förresten, men dörren var stängd. Så jag är ganska säker på att vi prickade Habba ganska bra, för att det är en imposter som har varit väldigt igång med att stänga alla dörrar. Vem var det som var i Medbay då? Har vi fått Alfa stod och var jävligt sus vid den där Medbay-platten. Jag vet inte om han någonsin ställde sig på den eller vad han gjorde. Jo, det gjorde jag, men jag försökte ju få en. Han har då... Ja, tack. Jag ville ju att kolla er också, men det var ingen av er som hade. Jag hade inte. Så fort Medbay får en direkt fråga tror han att han ska åka. Jag har gett mig PTSD. Jag är engineer ju. Vad fan har jag inte gjort något för? Jag har inte glömt bort att jag är engineer också. Ja, han låg vid seismiken ovanför Electrical, och jag kom från laboratoriet, mötte Thor som var på den andra seismik-grejen. Och när jag fortsätter springa bort, för jag möter Tim och Carl, och då fortsätter jag springa bort, så jag var där en liten rapportknapp på Alfa där. Ja, så och om 2 stycken har missat det som kommer från det hållet, så... Du är rätt på det, Fiske. Nu får du hålla käften, Carl. För nu var det någon som undrade var kroppen låg någonstans. Så den låg precis uppe, precis ovanför ingången till där huset med Electric, vänsterhuset där. Ja, och bägge de kommer därifrån och ingen av dem reportade det. Så det är antagligen de 2 som är imposter som inte är någon som har... Jag kom... Det var, jag, annat, det var Habba. Var det inte Habba? Ja, Habba är den ena fisken. Jag kom inifrån... Jag ska berätta hur det gick till. Gör det. Lyssna på mig. Jag springer runt. Gör min grej. Och så inser jag är fan engineer också. Men jag hade glömt bort det. Ja, okej. Okay. Så jag liksom är på väg upp mot reaktorn. Och så tar jag det här hålet som är snett vänster utanför communication. Hoppar runt lite i hålen. Och sen så hoppar jag ut ur hålet där ovanför security. Så springer jag bara, håller in D-knappen. Springer rakt åt höger hela vägen. Och så rapportar fiske. Jag har inte sett ett skit. Så. Ja, för ni kom därifrån. Och jag hör hur du lär när du pratar nu, Tim. Får jag berätta min historia också? Dally, du får prata sist. Men Carl, du har 10 sekunder på dig. Jag orkar inte dina 30 sekunder. Nej, jag ska vara snabb. Larmet gick. Thor stod uppe vid den handplattan längst uppe vid vänster. Jag och Alfa sprang och mötte honom. Sen sprang jag och mötte Tim. Så Thor och Alfa var ensamma. Sen mötte jag Thor igen när jag kom över till Medical. Fast Thor stod på högersidan. Jag tror att det är Carl. Va? Danny, så... Men så följer det shapeshifter på vänstersidan också, för jag har sett 2 stycken Thor. Danny var på vänster i alla fall. Carl hade vänster fick sig. Oj då. Jag fattar inte, jag kunde i så fall missa det jävla liket. Jag är klar. Du är färdig. Färdig med allt ju. Det var Carl hela tiden.
Det måste ju vara ett jordalj, eller hur? Vänta, lyssna. Jag och Theo, du stod vid dörren vid Electrical. Yes, öppna jag den. Mötte dig utanför Koms. Okej. Ja, jag stod precis och öppnade och skulle precis sätta igång lampan när kroppen blev reportad. Du, var du inne på communications? Jag? Nej. Ja, nej. Jo, va? Jo, det var jag ju, för fan. Ja. Jo, jag hade en download där, så jag gjorde den först. Alltså. Jag håller inte fisken. Nej, men det var två fiskar i Rasmus konstigt i så fall. Var det? Säkert? Ja, för att jag mötte han liksom ute mellan communications och den lilla vita, alltså det staketet runt Electrical. Ja, men det var ju där jag, typ. Ja, men så springer jag rakt upp till Electrical och där står Theo utanför dörren och han har inte sprungit med mig. Ah, så det är Carl? Hur kan det vara jag när jag stod ovanpå dig hela rundan som mig själv? Carl? Men jag har inte sett någonting för det var så jävla mörkt. Jag undrar bara varför du sa det måste varit jag. Nej, men det var ju bara för att jag stod ovanpå dig hela tiden medan det var mörkt för att jag kände att jag var tvungen att bevisa för dig att det inte är jag som är imposter. Okej, ja, det funkar inte. Nej, uppenbarligen inte. Det var det sämsta du kunde göra, Carl. Ja. Ja, nästan så var det lite obehagligt. Nej, jag vet inte. Jag tycker fortfarande det är obehagligt att jag mötte dig och Tim innan, Carl. Men, ja, men alltså mordet hände precis. Det måste ha hänt precis efter vi har sprungit förbi där. Och det kan mycket väl ha varit att den, för Thor var uppe på den vänstra handplattan. Nej. Och sen mötte jag honom till höger också. Nej, det var jag inte. Nej, men jag var det höger. Jag såg var en Thor. Ja. Men det är jättekonstigt. Vart skulle han men vänta, för att jag såg Danny där. På jag vänstra. Såg dig där. Ja, alltså, jag vet inte riktigt vi var på väg till vänstra och sen så sprang jag till höger när jag såg att du var på den vänstra. Jag vet inte om jag har suttit någon i där hålet också och skummat. Det här måste vi lösa, grabbar. Det håller inte. Men det är också jävligt tyst. Ja. Jag äter lite. Ska ni vota ut mig för det? Man sa sen sätter sig på höfterna. Vad är den här lilla Janne nu då? Lilla busfrä Segerholm. Så nära att bli klar med uppgiften också så nu börjar folk samlas. Samtala lite. Den undviker de andra. Sen kommer han trycka. Gjorde jag ett misstag nu som rapporterade eller? Nej. Nej, jag tror inte det. Jag tror jag är ganska säker på vem jag tänker rösta på. Okay. Jag såg inte vem det var. Jag såg vem som var i närheten. Men jag såg fan inte vem det var. Jag känner till en person som gärna försöker driva med folks hjärnor. Det här är en dubbeldrivning. Okej. Okay. Vi har blivit double crossed. Va? Danny vill tro att Medioker har shapeshiftat till honom för att vi ska skylla på Medioker, men det är Danny. Som nu? Nu, ja. Det är inte jag. Vad var du nu? Jag skulle hämta mina sådana, vad heter det, de samples. Efter jag hade släppt... Också, jag passerade Medioker precis innan det här. Så alltså, att han skulle ha dubbla tillbaka för att hinna röda hade varit helt orimligt. Det känns bara som att det är enormt dumt gjort om man... Ja, jag vet, om det inte... För Thor och Carl, ni kom springandes från samma håll nu, eller hur? Ja, och det var Danny som högg. Ja, och det kan inte ha hunnit vara Medioker för att jag kom nerifrån och stötte på Medioker precis på mitten. Så han kan inte liksom ha hunnit springa ner, byta om och sen springa upp och vara... Det måste vara Danny, bara. Ja, det går ju kvickt att skifta. Nej, men han kan inte komma tillbaka runt så, för då borde han ha kommit från samma håll som jag gjorde. Och det går inte att lura mig heller. För helvete, Danny. Ja, det var svår runda. Ja, jag är hemskt ledsen, Danny. Jag missas gruft där och sen så hoppar jag dessutom när jag väntar för jag såg inte ens Emil in i det gröna rummet. Ja, då måste det vara skruft så i alla fall. I dessa fall.
Men då dödade du Koffe där uppe till vänster. Det är skitsvårt. Ja. Det känns som att jag bara vill rösta på Karl hela tiden. På magkänsla. Ja, men han har en sån aura. Jag kommer. Han har en aura. Jag vet att inte han, men jag vill ändå rösta på honom. Opålitlig, bara, men har alltid ju, rätt. Man vill ju bara trycka ner. Fy fan. Och minska han. Det är skönt vad det är. We'll be right back.